Välkomna till den här presentationen om det första världskriget som varade från sensommaren 1914 fram till hösten 1918 och anses av många historiker som som Europas stora urkatastrof, som bland annat ledde till ett revanschistiskt och hämndlystet Tyskland. I den här presentationen kommer jag fokusera på orsaker till kriget, även om jag väldigt snabbt och schematiskt går igenom själva händelseförloppet också. Och det börjar, kan vi säga, med skotten i Sarajevo, de mycket berömda skotten där Gavrilo Princip och hans svarta handen mördar Österrikes tronföljare Franz Ferdinand och hans fru Sofie. Det leder vidare till den svarta veckan när Europa dras in i ett storkrig. Så redan i början på augusti så har den här konflikten utvecklats till ett europeiskt storkrig. Det här kriget får också en del tragiska följder i form av folkmord, som kanske också leder vidare till, där vi kan se en linje till förintelsen under andra världskriget. Men under det första världskriget så är det Osmanska rikets armenier som mördas för att de får agera syndabockar, helt enkelt för det Osmanska rikets misslyckanden under det tidiga kriget. Det här kriget brukar utav många också ses som en fullkomligt vidrig slakt av människor, och de två slagen Verdun och Somme under 1916 brukar få symbolisera den här meningslösa slakten. Över 2 miljoner män dödades eller sårades i de här striderna, i de här två slagen. Och det fick ju också enorma konsekvenser för östra Europa med den ryska revolutionen, och som ledde fram till att vi fick ett Sovjetunionen. Och den ryska revolutionen påbörjas alltså under själva kriget 1917. Det påbörjas i februari 1917. Och det här kriget leder också till att USA allt mer framstår som en stormakt. De kliver in och avgör kriget, kan man säga, 1917, även om det är först 1918 som amerikanska soldater slåss på de europeiska slagfälten. Och vapenstilleståndet inträffar den 11 november klockan 11 på västfronten. Då ger Tyskland slutligen upp, kan man väl säga. Det är ganska tuffa krav för att de ska gå med, för att ententen Frankrike, Storbritannien och USA ska gå med på det här vapenstilleståndet. Men alltså den 11 november klockan 11 så tystnar vapnen även på västfronten. De hade redan gjort det på östfronten. Och den 27/6/1919 så undertecknas fredsavtalen i slottet Versailles utanför Paris. Och 28/6, det är väl inte riktigt en slump. Om vi nu börjar ställa frågan varför krig, så tänkte jag mig att vi tittar på de vanligaste orsakerna till det här kriget som brukar anges när man pratar om första världskriget. Och den tändande gnistan, som sagt var, det är då det här attentatet som Gavrilo Princip tillsammans med sina medhjälpare i svarta handen utför den 28/6 i Sarajevo. Sarajevo ligger i Bosnien, och vid den här tiden så tillhörde Bosnien Österrike-Ungern. Och Franz Ferdinand, han var alltså en mycket högt uppsatt person i det österrikiska riket. Han var kronprins, det var han som skulle bli kejsare sen. Men han mördas alltså utav Gavrilo Princip och hans medhjälpare i svarta handen. Och det här leder sen till att Österrike-Ungern ställer ett ultimatum till Serbien. Ett ultimatum är alltså ungefär som ett krav. Och det här kravet, eller ultimatumet, det är designat på så sätt att man tänker sig att Serbien inte kommer gå med på det. Man vill alltså ha krig. Så om vi tittar 1914, sommaren 1914, vilka är det som har hökar och duvor? Lite förenklat uttryckt, vi skulle kunna säga att svarta handen, Gavrilo Princips organisation, är hökar. De vill ha krig. De österrikiska, tyska och ryska arméledningarna brukar också oftast ge skulden för att de ville ha krig, och de påverkade politiken väldigt mycket. Europas stadsbefolkningar välkomnade kriget. De hurrade och jublade när kriget satte igång. De som var lite mer skeptiska till att börja med till kriget, det var framförallt Storbritannien och neutrala länder som bara många fortsatt att vara neutrala genom kriget, och då till exempel Sverige.
Europas bönder var inte alls lika entusiastiska som de europeiska stadsbefolkningarna. Vi kan diskutera varför det är så på lektionen. Frankrike spelar en lite mer kluven roll. De hade ju en viss revanschlust efter 1870-71, så man kan inte påstå att de var några renodlade duvor som försökte bromsa utvecklingen. Men man kan heller inte anklaga Frankrike för att ha orsakat kriget. Nikolaj den andre, tsaren av Ryssland, och Wilhelm den andre, kejsare av Tyskland. De här två filurerna är lite knepiga att få in på den här hökar och duvor. De säger och uttrycker saker som ger belägg för både för att de skulle vara hökar och både för att de skulle vara duvor. Men de var båda ganska så ledda utav sina arméledningar. Så, hur kunde två mord leda till ett världskrig? Och nu kommer vi då alltså in på de bakomliggande orsakerna till kriget, inte de direkta som den tändande gnistan. Nationalism brukar alltid anges som en viktig orsak till det första världskriget. Det kombinerat med militarism kan vi också säga leder till det här kriget. Allianssystemet och det diplomatiska systemet är också en sån sak där vi kan se att det finns obalanser som gör att det helt enkelt blir ett mycket större krig än vad det skulle behövt bli. Och den förändrade maktbalansen hänger ihop också med det här med allianssystemet. Men här så kan vi också se att det är en vanlig orsak som man brukar diskutera när man pratar första världskriget. Liksom arméledningarnas krigsplaner, att de förstorade kriget ungefär på samma sätt då som allianssystemet gjorde. Imperialism och industrialism brukar också ofta anges som en bakomliggande orsak till det här kriget. Men om vi börjar med nationalismen då. Grundtanken här är alltså att från bönder upp till och fabriksarbetare till kapitalister och adel och kungar så ska det finnas en samhörighet, ett vi. Om vi delar språk och kultur och kanske historia och religion. Och det är ju en fin tanke att vi skapar ett vi. Men när vi skapar ett tydligt vi så får vi också ett allt tydligare dom. Och det är väl på det här sättet vi kan se nationalismen. Att när vi skapar ett vi så skapar vi också ett dom. Några som inte är som vi. Som om vi tycker att vi är bra så är de då inte bra. De blir dåliga. Och parar vi den här nationalismen med militarism. Att man tänker sig att det är konkurrens mellan staterna, att vi ska visa att vi är mycket bättre än dem. Om vi då drar det här vidare från exempelvis att vi tänker oss att vi konkurrerar på sportens område eller vem som gör flest uppfinningar eller någonting i den stilen. Om vi dessutom lägger till att vi tycker att vi konkurrerar genom att ha störst armé och ha bäst armé. Och vi då tänker oss att då blir det tydligare här att det här kan leda till krig. Och det fanns nog en viss naivitet 1914. Man tänkte sig nog att man skulle helt enkelt ganska enkelt sluta de där andra. För de var ju mycket sämre och att det här var liksom en kamp mellan nationer. Här ser vi glada franska och tyska soldater som ger sig ut i kriget 1914. Och alla de här soldaterna tänkte sig nog att det här kriget ganska snart skulle vara avklarat. Med tanke på att man faktiskt tillhörde det bättre landet. Och tittar vi på de här soldaterna som är på väg till västfronten från Tyskland, det är alltså tyska soldater och de har skrivit utflykt till Paris på sin tågvagn. Ger väl uttryck för den här naiviteten, att man tänker sig att vi ska snart slå de där fransoserna och vi är snart tillbaka hemma igen efter att ha visat att Tyskland är det bästa landet. Så nationalismen, den här känslan av att skapa ett vi genom att vi som pratar samma språk hör ihop eller vi som delar religion hör ihop. Det kan ju vara en stark enande kraft och det enade ju de tyska länderna under 1800-talet. Det fanns många olika tyska länder men uppenbarligen så kände de att de hörde ihop för att man delade kultur och historia och inte minst språk menade man. I Österrike-Ungern som var ett multietniskt imperium, där blev istället nationalismen en förödande kraft. Där upplevde då till exempel tysktalande och slovaker och tjecker och ungrare. Man upplevde inte att man var ett vi inom Österrike, de österrikiska ungerska gränserna, utan här tyckte var det allt fler som började tala om att man skulle ha
att man skulle skapa egna länder. Däribland kan vi då se här nere har vi ju Bosnien. Och i Bosnien så fanns det då många som tyckte att man istället skulle tillhöra ett Storserbien eftersom man delade språk, kultur, religion med dem och inte med den övriga befolkningen i Österrike-Ungern. Och det här skapade också stora maktobalanser i Europa. Om vi tänker oss att före 1900-talet så hade vi haft alltså många olika tyska stater och då hade vi ett antal stormakter i Europa som Frankrike och Storbritannien. Det byggde ju på att vi hade de här stormakterna och det skapade ett visst lugn att de var ungefär jämstarka. Men med då ett Tyskland så skapades ju en ny stormakt i Europa. Och det rubbade då den här maktbalansen som kunde hota de andra stormakterna. Storbritannien blev hotat av att Tyskland skapade sig en stor högsjöflotta som kunde konkurrera med deras högsjöflotta och fransmännen var skraja för att tyskarna blev allt fler och dessutom så gick deras industrialisering mycket snabbt. Så här ser vi då en liten del av den tyska högsjöflottan som då kunde konkurrera med den brittiska. Och här ser vi några bilder från industrier i Tyskland och Tyskland var alltså en ekonomisk succé. Och inte minst så blev då fransmännen rädda för detta. Och 1870-71 så hamnade man i krig. De tyska staterna som ännu inte hade enats hamnade i krig med Frankrike och man här får nog fransmännen också, fransmännen var själva skyldiga till detta krig. Det var inte så att det var tyskarna som hade bara drivit på det här. Men man förlorade det här kriget. Och det här kriget ledde också till att man förlorade områden till Tyskland. Alsace-Lorraine blev istället Elsass-Lothringen och blev en del av det nya Tyskland. För Tyskland skapades i samband med det här kriget. De här tyska staterna som hade stridit mot Frankrike, de enades i Frankrike när Frankrike var besegrat i slottet Versailles om att man skulle bilda ett gemensamt Tyskland med en gemensam kejsare, Wilhelm den första. Och här ser vi en bild då, en målning av den händelsen när Wilhelm den första kröns här inför de andra tyskarna och att man enas då om att skapa ett Tyskland. Så det här är en del av den förändrade maktbalansen. I mitt Europa hade det skapats en ekonomisk och militär stormakt. Men den förändrade maktbalansen handlade också om att vissa länder hade blivit betydligt svagare på senare år och det osmanska riket var ett av de tydligaste exemplen. Det osmanska riket hade under fram på 1600-talet hade det sina gränser långt in i Centraleuropa men hade tvingats dra sig tillbaka på grund av bland annat då nationalistiska rörelser som till exempel greker som inte ville inordna sig i det osmanska riket och så vidare. Så det osmanska riket var på tillbakagång och hade svårt att hänga med i stormaktskonkurrensen och var en vacklande stormakt. Och det skapade ett maktvakuum, inte minst här på Balkan men också i Mellanöstern. Det vill säga, vilka skulle inflytande där då nu när det osmanska riket backade? Allianssystemet och det diplomatiska systemet, det här med att man hade tydliga maktblock och där gjorde att kriget alltså blev mycket större än vad det hade behövt bli. Drogs Frankrike in i kriget, ja då drogs även deras allierade snabbt in i kriget. Så det blev lite som en dominoeffekt. Om ett av de här länderna kom in i kriget, ja då blev det genast mycket större än vad det kanske hade behövt bli. Och börjar vi titta på den så kallade trippelalliansen så var det bestående av Tyskland, Österrike, Ungern och Italien. Men Italien lämnar ju ganska snart redan, går aldrig in och krigar på Tysklands och Österrikes sida i det här kriget utan hoppar över till Ententen istället. Och då blir det istället naturligt att vi pratar om centralmakterna. Så trippelalliansen kan lite kuriosa, men centralmakterna under första världskriget det består då utav Tyskland och det består utav Österrike-Ungern, det består utav det osmanska riket och Bulgarien. Det är alltså centralmakterna. Ententen
hette från början Trippelantanten och bestod av Frankrike, Storbritannien och Ryssland. Men i och med att allt fler länder kom in på den här sidan så blir det dumt att prata om Trippelantanten, utan då pratar vi istället bara om Antanten. Så sidorna i kriget är alltså Antanten och centralmakterna. Och de här maktblocken leder alltså till att kriget genast blir mycket större än vad det kanske hade behövt vara eller bli. Krigsplanerna. Här kan vi tänka oss den mest kända utav krigsplanerna i Europa på den här tiden. Det är den tyska så kallade Schlieffenplanen, som jag har stavat fel här ser jag också. Men Schlieffenplanen gick ut på det enkla faktum att Tyskland hade ju två stycken motallierade, alltså hade ju Frankrike och Ryssland på varsin sida om sig. Och eftersom hamnade man i krig med Frankrike så skulle man ju tvingas att möta även Ryssland, och det skulle göra att man hamnade i tvåfrontskrig. Det här var inte bra. Och då tänkte sig tyskarna så här att om vi snabbt slår ut fransmännen först, då kan vi sen ägna oss åt Ryssland som tar mycket längre tid på sig att mobilisera sin armé. Så först slå ut Frankrike och sen slå ut Ryssland. Och det här ledde till att kriget blev mycket större, därför att när kriget väl sätter igång så plockar tyskarna fram sin Schlieffenplan och så drar man igång planen helt enkelt. Och då anfaller man ju Tyskland och man anfaller genom Belgien, och det hade man ju inte behövt göra. Hade man hållit sig till ryssarna så kanske hade hunnit svalna krigslusten i Frankrike då till exempel. Man hade kanske kunnat lösa det på diplomatisk väg istället. Nu blev det inte så. Och imperialism och industrialism, hur kan det då leda till krig? Jo, då är tankegången så här. Europa hade industrialiserats och de europeiska industrierna behövde råvaror. Och de här kolonierna som man skaffade sig i Afrika och Asien, tanken var då att de skulle förse Europa med råvaror. Så här blev det alltså en konkurrens. Det fanns spänningar mellan länderna. Tyskland som hade skapat sent hade liksom inte riktigt hunnit med att skaffa sig så många kolonier. Och då blev man ju helt enkelt, då kunde det skapa spänningar mellan stormakterna. Just att man ville åt varandras kolonier och så vidare. Så det, utav det skälet så brukar man ange imperialismen i kombination med industrialismen som en orsak till det första världskriget. Man kan också tänka sig att imperialismen, om vi tänker parat med nationalismen, det här att imperier, kolonier gav prestige. Att det också kunde skapa mer spänningar och en jakt, en konkurrens mellan de här olika stormakterna i Europa. Så, sammantaget, det här var ju en urkatastrof. Och det här fick ju fruktansvärda följder. Men jag tänkte mig att vi istället tittar på följderna en annan gång. Detta var alltså om krigets orsaker.